Så det här, nu filmar vi här då. Du filmar, okej. Okay. Ja. Välkomna, det här är lottningen då för Stendals byråslag 2012. Och till min hjälp här har jag Arnold Crummins. Hallå. From Holland. No, from Scotland. From Holland? Yes. Hur som helst. Vi har, du kan komma lite närmare filmar bara. Vi har 7 stycken starttider. 3 stycken tider 14.03 och 4 stycken tider 14.12. Så i den här skålen har jag 7 stycken namn på deltagarna. Då ska jag be Arnold här dra första starttiden 14.03. Varsågod, ta en lapp. Jo. Simon C. Simon Copley. Går ut 14.03. Då har du en till, också till 14.03-bollen. Anders B. Anders Brunesson får också gå ut med Simon. Slutligen den sista spelaren till första bollen. Du fick ju 2 där. Peter J. Peter Johansson går också i första bollen. Då har vi de 3 där. Och sen bara for the record får du gärna plocka upp och läsa namnen på de resterande 4. Ska spela i 14 och 12 bollen. Fredrik A. Jag spelar nu. Det är inte så spännande längre. Men jag vet inte. Marcus. Marcus Sinton spelar där. 2 kvar. Jonas L. Jonas Larsson där. Och slutligen the last one. Det snyggaste av dem alla. Marie Wimmer. Woo! Så. Där har vi spelordningen för byråslaget 2012. Måndag kör vi.